Äntligen! Jag sa, oh, vi kom in. Där kommer brådet. Light party. Hur lätt är den då? Varför säger den aldrig jag om hur lätt partyt är? Det står alltid ett lätt party. Men jag vet inte vad alla väger, eller hur? Kan du svara på det eller? Ja, det blir lätt att fighta. Jag vet. Men du förstår vad jag menar med light betyder egentligen. Det är en vikt, eller hur? Om man övertextar till svenska. Light heavyweight. Ja. Och vad är det heavyweight? Är de där, ja. De är lite roliga, de här gubbarna. Order of Parasadan. Da. Ja just det, snart jag låste upp daily questing också om jag inte minns fel va? Och ja, sen då, jag ska köra den här. Okej. Okej, den här räknas som en 30 plus i alla fall, så det är roligt. Nu låste jag upp en av mina abilities, jag har inte haft tillgång till innan. Oh wait, oh wow, det märkte jag inte jag förrän nu. Wait, ligger han ner? Och jag healar. Det vet jag inte. Vänta, han är röd, han är röd. Jag såg det nu. Han är disconnectad. Skitta! Oh man, that's annoying. Och han är här nu. Han faller ju.
Så spring bort från micken, så var det ju. What the fuck? Gör healen. Okej, där healade första gången, det såg jag. Det är samma healer, men han är tillbaka. Fly ut. Oj, kan jag inte anfalla nu? Ja, vänta, jag ser vad det är nu. Någon har blivit inlåst här. Eller? Spring bort från mitten. Eller? Nu fattar jag ingenting. Och nu är jag tillbaka med fighting. Jag kommer inte riktigt ihåg den här fighten. Wow, that's not good. Men jag har kört DPS nästan varje gång jag har kört den här, så det kan vara därför. Ja, vi är nära slutet, så det bör inte göra någon skillnad. Oj. Oh, jag gjorde det. Finish him. Eller hur? Ja, den sist. Näst sist. Det fjärde, ja. Ja, näst sista. Ja, den, ja. Och så får du en, det är det sjätte, det är enda sitt sjätte. Ja. Och så får du sjätte vid Garuda. Okej, number 4 been activated. 2 to go. Mada! Let's speak to the crystal lady. Ooh. Och där uppe då, på bergheten. Affet. Affet. Då kommer den där jävlar kär. Raffel, du är inte blind, men du är lat. Ser det här, ser det här. Nu behöver jag bara gå till en kusterna och byta zone, tror jag. Är det dags för nu, va? För då kan jag avsluta i nya zonen. Och nu ska vi ta oss tillbaka. Det just det, nu ska vi ner till, tillbaka till Lumpsa eller Vinterhet. Och sen ner till Västra Bay. Det är Västra Bay nu då. Ja. Och då kommer det tråkigt på här. Jag tror det är Lumpsa eller Vinterhetsgatan.
Och sen är det bäst för dig. Nej, hon teleporteras in till oss. Ja. Jag är lite trött på det här där. Det var det. Jag tror det är att hålla på nu i vad är det i Fenderet. Jag tror att det är nu jag ska ta airship. De flyger oss hela vägen ner bort, tror jag. Och eller så här, nej jag ska till snö, jag ska till Lökensson, men sen ska jag ta ett flyg, så har jag. Jag tror det. Jag märker, jag är snart här ute, jag ska se vad Kajsson säger, jag har inte kollat än. Jag sa att det står att man får media från Wikipedia. Jag ska dra till närmsta kristall. Jag ska dra tillbaka nu bara prata den här zonen med i kristallen. Undrar Jill. Nu ska ta alla genvägar jag kan bara för att få det så snabbt jag kan. Jag tror du för det man ska ta den här, du vet. Du fixar dina tjocka bockor det där. Vet du, där ska det. Jag tror det är dit man ska. Så där, complete med det där. Se vad det här korset tar mig. Jag ska till min huvudsten. Men det låter lagom att avsluta där då. Ja, det är blommisar då. Lower deck. Vad ska jag upp och prata med henne på Västerbäck? Det vill säga att jag kan åka till Västerbäck 40 spänn från Lumishallen. Där nere, längst ner. Hundra år landningstid bara. Ja, det där är du fixar mat för det. Det där. Quest för att göra det, ja. Där du betalar på den här skickan på också. Det vill här kaptera den här uppe. Okej, okay, han är inte ens se om jag tryckte på rätt sten nu. Jag hoppas det. Jag tryckte så snabbt så. Jag tror att jag tryckte på rätt. Annars får jag väl bara gå till stenen och teleportera igen. Det är bara samma zon. Upper deck. Ja, du vet att alltså, jag ser här skeppssymbol typ. Och då får man ett bilder på vart bilden spåra, eller någonstans där man bilder lägger upp den. Efteråt. Och då har det hänt det där. Ja. Nej, jag bara tryckte på fel. Jag gick till Blacksmith stället om i stan. Eller vad fan då? Ja, jag tog en annan fall förut. Eller också står man kvar här och tar sig till Västerberg imorgon då. Ja, jag kommer nog stå kvar här för det här huvudstaden här. Jag ser dig. Det är där borta man är, där man tar det där. Den spanar precis när jag kom in. Det är delays alltså.
det nu pratar de här, men jag gissar på att det är dags att dra dagen i lökens dag. Ja, det är rätt. För varje gång de pratar med mig så har det alltid varit dra dagen i. Bandland, yep. Och det står som är 34 kostar nu. Jag ska inte finnas en repair vände här någonstans. Jo, det är. Dags att repara lite och länge sedan jag repairar. Jag vill ha ansvar, eller? Ja, jag är där vi ökar zonen där vi, du vet. 7 dagar. 7 dagar är vi. Jag använder mitt scroll för de är hit. Jag har jävligt många kvar fortfarande. Jag är så chockad av hur mycket man har. Man får mer än vad man behöver som är positivt. Jag har aldrig använt dem. Ja, men du får en instant teleport hit. Det är ju jättebra ju. Jag vet inte hur många skål jag har. Jag såg sist någonting på 40 om jag inte så fel. Okej, nu ligger alla här nere. Så fighten har varit här precis. Just det, de har kidnappat henne. Just det, det är här ja. Det är nu vi ska rädda dem. Nu är jag väst för dig. Jag har sett ett stycke där. Och Golden South har 5. Och Janis Jan Blantis token. Bara 1. Och så har jag 2 av dem. 2 av FG2. FG5 bara 2. Okej, nu pratar de. Jag förstår inte hur fan de kunde ta sig in i ökenområdet så långt som röd. Hur fan kom de så här långt in? Det vet jag. Det där är jag vet.